sträcka alvas gode. För kan sträcka alvans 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 gode. Aj, jag sträcka för goda med leva, leva när vi går, så rullar vi med, segrar vi vann, det som vi rullar alla. För god och kloka, att höjda med namn, allt måste se, att höjda och vann, det var oss vi och leva med någon, det var oss vi leva Hans naje verður Jahve.
Jáver. Krosset blåer rann, han lov ved åpen vann, da Satans vald du vi brott. God vände honom väg, och andan han och hem, och så nu Guds myrste land.
du rett och helga. Jesus, du svärd och rätt och helga. Du svärd och rätt och helga. Du ni läran och jag vinner. Du svärd och rätt och helga. Jesus, du svärd och rätt och helga. Du svärd och rätt och helga. Du är ni läran och jag vinner. Ja, du är ni läran. Jag tyckte valde och vi till lovan och jag
Ser så lite stanter. Jag skammar inte det. Ja, men så brukar jag. Perfekt. Sådan. Ja. Det gör lite klart här. Jag väljer att läsa vittnesbörden så att jag håller mig till det som jag vill säga. Hvis jag först börjar att lappa så kan jag färga av vännen och prata med en ting. Och jag kan prata om Jesus. Så börjar jag först vid att läsa upp. Ja, hej, jag heter Anna Wang och jag är 3 år gammal. Jag bara först säga att jag får bara lägga att förklara syndrom där tydligen jag var störst kattla och tatuinen var ut ha så att det inte några vi artiklar som tar sig inte mer det kommer någon något ting men bara för att visa dig att här är vi och så kvart. Jag får en vittna för tikon att jag är en frälsa sval. Jag finns en fri hjärta, en salaren fri som vill säga att jag är trygg och tog att jag vet vad jag är attla till, vad jag är skapt till. Och han frien är det Jesus Kristus. Isaias 44:24 säger så säger Herren, frälsartun, han som långt omålig vi skapte till. Er Herren som ger allt, som ensam atler tante ut himmelen, och bredde ut hjörna, kvar hjälpte mer. Så god, han skapte allt så gott lågon, men och valde att vänta honom bättre. Rombrad 3:23 säger, öll hava synda, och ta må fattas stor gods. Jag och to fettlån till samma dom, men, och heter ett störst men, han har gjort någon utve, och han har eisen djurgårna i fria vilja. Jeremias 22:13 säger, tid skulle söka mig, och tid skulle finna mig, tid söka mig av ödlån hjärstatyckare. Hetta gånger ser vi Matteus 6:33, när söker först rike Guds och rättvis i hans ära, så skal allt detta vara givet till honom framt. Så Jesus är enaste vägen sannar som livet till att få fri, och tycker färre, lukka mycket kvärdliga lära som du har så gott i kvöld. Det bär jag kan han. God älskar jag så nog, som det ständer i Johannes 3:16, till så älskar jag god heimen, att han gav sån sin armbörna, för jag kvört han, vi tryra han, så det inte var täpast, men här var evigt liv. Så i stand inte kvälda mig självare, jag är ju inte mig självon, men och grafinjarna så står det gave att Jesus lät sig dodja för mina och tyna skuld. Något som också är absolut inte på bord. Men han gjorde det till han älskar mig och till. Och det ena som också gör det är att säga honom tack och insåg till att det går fullständigt hjälparslös åt han. Och detta tar jag insåg för 8 år sedan som 15 år gammal. Och min liv har det varit människor tätt av mig som har tås som Jesus, som inte har tås som Jesus och inte lyder för han, och det har varit några som har pratat om Jesus och lyder för han. Hette så skapnagar huxaner i min badna hjärsta och uppe efter jøkken teenageårene, til at jeg var midt i middelen til familie så hei hver sin mening om livet. Jeg har alltid selv vært djuphuxon, som i GDS når jeg tenker ned her, at man huxar om hva jeg er og hva alt så gjørende og alt de store tankene som dere huxar. Og ja, jeg kom ikke fra en tryggvand hjemme, foreldrene kommer til å bli skilt til jeg var 20 år gammel. Og til omgang stortlig for jeg badene oppleva som i GDS når jeg kan kjenne til inn her. Men Herren han er alltid vært vi. Men i början i Sverige bare ikke så opplyst om det, men jeg tror jeg godt å sitte dem og tenke ikke etter å løpe meg. Pappen min han er en tryggvande med og til mest i hans familie jeg har hørt om Jesus, og det har vi stor glede av. Men jeg som teenager i Vestlige nok, og det var noen trobelegger, så kom jeg her og der til at man føler seg svikten og i med stanna. Men Herren svurger omgang det er som jeg ikke viser deg noe i vittnesborden til meg. Så hver for jeg hadde ringt og sett ensam til min kammer og tar en runde, og så er jeg 2 år som jeg er oppvoksen, så kom jeg alltid hoksen til årene om Jesus og det som jeg har hørt fra mine kære. Og ikke bare hørt, men jeg er sett og i livet der. Til at jeg er drømmer med som henne som ikke prater om Jesus, ikke jeg. At hadde jeg hadde ringt, så hadde jeg noe som lytte det opp, stedet for jeg er nye båten. Og det var faktisk alltid glede. Så fra tilstånd jeg alltid her med, så jeg kan ærlig vidkjenne til at det er herst å oppleve familie fra sunter og alt for splitt. Men jeg får ikke for noen detaljer i kveld, men et vet jeg bare at om det ikke er for Herren og hans er fri og kærlighet, så er jeg alltid ikke stedet så vel fire som det gjør det.
Det bara tacka för honom till att jag hör stand till kväll. Till är och till inte vilja veta hva jag är för utan han om jag inte tidigt mot honom ta. Det så inte bara så gott god till att vara med om mina kära. Tog den några en som inte har tidigt mot honom, men jag har hållit det bi för timon till den här herren inte inskjur. Så är det att människor slår förtapt. Så jag vill säga att här trobeleggare jag har vi ju och här är färg kommer ut till att leva i en operfekt hemme och jag är så långt väck för att vara perfekt. Här vill jag inte möta för utan herren och vi honom. Till att jag vet att färg jag kom trångt och känner vi Jesus styrke mina sval och män och mina trygg. Till som det stände så där skriva i 4 Petrusbrevet 8:3-9. Lova vi god färg Herre och Jesus Krist, som efter stora miskonsyne har endefødt oss til livande vågen vi oppreist Jesus Krist fra hinn deg, til overgangelige, ådalskere og overfølgende arv som tykkun er gømter i himmelen. Tykkun som vi kraftgods er værveit trygg til frelse, som er til reier av å åpenbære av søster tog. I henne gledes tid om det sitt nå stått tog, ta så skal være hava sorg i allskins røntom. For at rønta tryggtikkere, som er mange dyrabærere enn hitt for ganskelig god, og tar vi til rønt vi eldre, kan finnes til ros, dyrt og heier i åpenbæring i Jesus Krist. Han elsker tid, ta at dit hava ikke se han, og ta at dit nå ikke suttja, men tryggva. Gledes tid i honom vi avsigeligere og dyrmettere glede, og nå maler for tryggtikkere, frels og sala. Så ja, det er sant ikke lykke for deg ned, etter en ren glede, det må prøve det. Og til at finnes vi honom, som jeg sier i början, at det er han som kommer fri og trygglegge livet om. Han sier at han gir veveren, sannleggen og livet. Wow. Det tomme hål i heien nummer er nå fyllt av kærlegge, til god er kærlegge. Og etter et helt fantastisk liv sammen vi honom, et frisatt liv. Så kan jeg alltid spørre hva i Anna, til jeg skaperen og Jesu gjør, og frelseren har vist meg veien til sannleggen. Så vil bare lykke til at eisne, 1. Thessalonika 5:15 sier, så ikke tid at andre lønner ilt vi ytlån, når gjør det en omang for jeg alltid gjør det som godt er, begge før mot øren og mot ytlån. Og dette er det som jeg lærte til å kunne sammen med herren, så jeg antar, som jeg vil gjøre, at det som herren velger innskjør, vi mer og alle mannhjerten til det at dere skal elske en som han elsker i åkken. Og til det og mennesker har mest tørrfyre, kærlighet og omsorgen, og en som lytter en opp der fra deg. Og til Jesus Kristus, han er kærligheten selv, til at han gav seg selv for til og meg, så at dere kunne få liv. Han ønsker at vise dere at dere gjør det samme mot mennesker. At velge elsker folk og vise han at han er veveren til et godt og ekte liv. Just som han er atlet det fra början av. Men några är människor och snabba, i snabba kväll där, men och man håller dere til han og han skal lytte dere opp att. Og området er at dere søker han av heilen hjärsta. Og jeg citerer i 8 verset Jeremias 9:13. Tid skulle søke meg, og tid skulle finne meg. Ta jeg tid søke meg av heilen hjärsta, tykker jeg. Og jeg skal helst si at det var ikke for en jeg så virkelig kattlet jeg han av heilen hjärsta, og jeg fikk veldig fri i mitt liv. Til at jeg legger alt av mer og min egoisme er noe mer, og jeg bare fullstendig for å knæ. Jeg gjør det ikke ordentlig, men innan noe mer. Og det her er også å komme til. Til at jeg er faktisk ikke med så om hjärsta banker, jeg har ikke kontroll ut det, og jeg vet helst ikke det er i morgen, altså det er i morgen. Og så er det bare den bare sannleggen må vilja det lei. Så til sist vil jeg bare takke Gud for alt han har gjort for meg, og ikke minst en så god mann som jeg kan dele alt vi. Han er virkelig det beste, og jeg vil virkelig oppmuntre til å si til dere, sier til tøyen som kanskje er ferdig fra herren og vil jo i møte, eller ja, til tøyen som ikke er tidlig målere noen. Oppmuntre til at kattler han til Jesus Kristus er svært til det som ting tørver, vil jeg ærlig innrømme. Du går alt i øyeløyk og greve et tant på det under uken til å finne av hvor og hva og hvordan hvor og greier. Det blir jeg helt fra baden nå. Så ja, det er bare en smale vever som fører til livet, og det er en breie vever som fører til fortabelse. Og det er jeg glede på.
til at du kan överhuvud en möjlighet till att han gav sig själv av krossen. Så jag vill ända vid Matteus 11:28-30. Kom her til min, öll tid i strevast og hava tungt av bæra, og jeg skal gjøre deg en kvilo. Tæt ikke åk mot at tikkum, og lær jeg mer, til jeg er spekføre, og eimjukur av hjärsta. Så skulle du finne salen tikkara kvilo, til åk mot gagnligt, og bya mine løtt. Og Johannes 4:22, fri lät jeg tikkum etter, fri mun gjev jeg tikkum. Ikke som heimrun gjev jeg tikkum. Hjärsta tikkara øttest ikke, og misser ikke mot. Amen. Hej dit. Det är Bromör. Ja. Ja. Jag får så, eller vi får så att syns att det var sant för dig och jag glömmer för möjligheten att dela det ser sant för dig och där fyller vi så en sång som heter Utera i framtid och ja, vid allt som har sett och alla det god vid har att lyfta att det var fram till sig honom och det är alltså det är så störst och vi skiljer det inte och har omstående brötas så kunde vi alltid låsa hon samman och jag vet att det kan ofta tyckas ringt att vara eller fölas frier och under ett omstående att prisa honom, men utifrån runtom så kan jag säga att tar vi ett värde att lova honom fram med att vi ötlom lusvidskiften och tar att säga okej, och är god, då släpper mynta allt mot liv och spär och synder så färda för detta frälse som han ger oss. Så ja, vi syns jag först vi tar i frälse.
kan drømma dreymar Du tår du hever min lag Så lunge som med livet ville sia ter tak Du ter og jeg framtid og na vøn og et løy Du kærløy med frujanje fullkomme fralsi ui ter Du ter og jeg framtid og na vøn og et løy Du kærløy med frujanje fullkomme fralsi ui ter Mitt hjärta dansar ui glädje Du innan lyfte djeva mig ett loj ett livande loj ett loj ett livande Yes. Den neste sangren for sin en som heter Nei Kildøy, eller Scandal of Grace enskån, til tvær av min gave mannen, det heter Paul som var omsett sangren, og jeg vil så jeg hørte sangren alltid elskan til at han så att jag har så troliga år och jag hade visst inte ofta sanger som det handlar om gav för gode och det är så fantastiskt och skav tro men här sangren är vid till att kanske vända perspektiven sin där och få några någonting till att kanske huxa om eller leva upp att det och det händer nägen som är så fantastisk att vi skiljer henne inte. Hon är så stor och det är ganska ofta de mest fantastiska gavnar som Gud ger oss som vi som människor har ringats vi att skilja och det är inte löjt att det är som människa lite att huxa okej vi måste strujast för att vara god nog och i Guds egen och men Gud älskar oss akkurat som det är och det är som människa ganska inte riktigt att jag går till att jag följer ofta det är röjne ofta att jag står inte efter tar vi och efter tar vi har vi lärt god okej så också okej det är också akkurat som jag lärde nu så nu prövar jag själv om att det och så undras det alltså kvui är fettligt då så och
jag får en spurtan ofta att självande färja fettlas är det störst att för gott, ja. Och som åter var nja i bibeln morgon så att vi det så var det att om man häver en ringan där eller går han där eller om man tar halta sig väck från onkrar synd eller onkron ringon så man ganska orda glaver alltså följer glaver men det är så skojt att det är inte det som ska mynta om är glaver eller inte och det tar vi det som är själver som röjne och i färja fettla ofta och om vi klarar halda en veck på synd eller onkron och jag vet inte när det är och så fettla så är det att det är som så är det att det är människogoda och i sangren är bara en anminning om att allt är för gode allt är hans här nöje och tog har rätt till att stanna vid hans här nöje. Krossen och loj dömdur men osäker vär med syndran sa borster ut här jag mäter att skilja här men vad att du nöje med na Jesus stor och minst att du för i vaka i kurtar vere vill geva ter allt det är och ge her medas kan vi du vångast du hjärsta, amen. Det är värre tutt vall och Jesus är synd mun fjall krossen unna luive mervan Glejes du miskun fan Hvor dävor ber plav och visar Men tryggor en stande ut här Ty na Jesus stå Vi måste att du får nu vakan en lugur där vet vill geva där allt här är och ge her medas kan vid du vångast du hjärsta en lugur där vet vad är allt här är och ge her medas kan vid du vångast du hjärsta amen och ut här finne en nöje ut här finne
ikke her med det skal vi. Du vungast til hjärsta en lykur ter ver vil djeva ter alt her og ikke her med det skal vi. Du vungast til hjärsta Hej. Ja. Tack för Anna och Ulme och tid. Mega gott. Jag också frågar Lisa att bönaropet till en åpe och jag vill inte att vi kunna färra. Vi kunde färra själva bara en bia. Bara till att det är något snäck folk så ganska lugga bruk för färra för sig själva. Till gå in i bölke. Och annars är det flera folk att ta emot dig om du vill. Då sa vi ankran eller bia så vi ankran. Och det blir ju några störst ting. Det kan gå för att sluta. Och för om ganska jag gör också. Så hvis du följer också bänkar hjärtan ett laktion till äntliga färden. Vi får synja en råar som jag vet. Ja, sorry dit. Ska vi sank. Tack och säkert med ditt namn nu. Signa tutt navn, hei mång kava
Frälstoren totalan Jesus sara efter att känna hans fräls och frid. Nu fick du vår sällstur landets kött som blir du truen när det frälsande strid. Kom till Jesus, tvätta dina hjärtan. Kom igen, vänner, böj din knä. Han börjar igen, hans famn ränner över. Oj, oj, när Ja, gör så väl, Roar. Hej, jag heter Roar och är nu 20 år gammal, bygg vid havn. Och jag gör en vittna för tyckna det är frälster. Och jag skulle för lycka förtälla det om Guds blir frälster eller lycka sin sön att han fyrer det. Det är att är inte uppvuxen en tryckvand hemma. Och varsågod. Det är inte tryckvand uppvuxen tryckvand hemma. Och det är att jag kom i tannarne, så började jag att jag fylldes den ska fast nu. Började jag att dricka något så ytla och några dagar så fylls vi till var något slängt ut i rosen och så började jag sen själv att frösen så här. Och jag minns att ta i jag gick i tutchen om like 16 år gammal.
ta blev det här skallet. Ja. Livet blev ordentligt tungt för mig och jag tänkte inte ordentligt att först. Alltså jag ordentligt ringt för att komma upp i svenska på morgonen till det så är vi skulle kanske kvi alltså att vara på stället. Och jag minns att det var en särskild händning, men jag minns att jag tog bussen ta ena för vi skulle skola och då mötte vimman som var Levi Feilberg. Jag kände han till han gick i tonlagerbeten som jag vimman kommer. Och jag visste att Levi var tryggvande, så jag spurte han vad vägen jag mötte så bara. Och han säger ju som man synker och så har man ett år och så dricker man kaffe och så. Och han bjöd mig välkomna till högskolan. Och så kom jag och jag ber så speklar mig en gång som bara möte. Och jag minns att sommarfärgen ber jag komma och som man färdas repta till allt som är alltså repta eller Näsvik eller något som lever eller ju är vi kan få lever men alltså till lägger mig snart den här går i. Och så valde jag färdas repta. Och jag minns att jag hörde mer och mer om det som Jesus gör för mig. Och ena för att levande så kom till trygg. Och nu vill jag läsa upp ett vers som alltid annars ska ha tydning för det. Rombrev kapitel 5, vers 6-8. Tog medan vid en var måttleis, då i Kristus, då tog man kommer för godleis. Nevan förnekar dödja för en rättvisan. För en gåva kunde vara att onkel haft mot att dö. Men god visar kärleka som till okkara vi är Kristus döj för oss, medan vid en var syndare. Och det kan vara helt mycket om du har haft en ordentlig kommer från så vanliga bakgrund, du gör just allt möjligt som längt ut eller om du är, jag vet inte, ett ordentligt gott människa att du är en synda. Det värsta vi sagt näka för kväll att alla synda han fattar större gods. Vi är öll under dem. Men Gud han så går vi oss att han sänds sin egna son att dödja för oss. Han tog alla revsningarna av sig. Och det enda som vi skulle göra till att trycka. Och jag vill heta en och kvann som är i kväll som inte tror Jesus eller som fylker vin och livestream. Om du inte känner Jesus så kom till att han sänder sen och börjar efter. Amen. Tack för idag. Självt om du är skeg och att göra stövnen så är det en seriöst och enda mal vi stövnen till er att hvis onkel är som inte känner Jesus så att de kommer att känna Jesus och vi som känner Jesus kommer att känna han bättre. Och så spelar vi inte känna en tag out your för han är så god. Han är inte bara god, han är så god. Och han älskar det och så god ut det. Så ja, det går att spänna i bönarummet och snacka en fram. Eller bråka sig alltid. Vi får en liten låtsangslöd nu. Vi välkomnar dig. Try
gavst at frelsa meg. Rensa våre stande her, du lyfte fire djevig våg og fri. Lampe verde tron og sitter krøyndur vi hajordur og sier bonen Høgters listor Jesus sannur Guds, tu himmelsens sonur krossfästur. Lampe verdigt Lampe verdigt Jesus er bært. Jesus setter tasjen at du krossens Alla mina synd og skam i kærleika ein maje døyra bær Kærleikin og mål
Ja, det detta kvällte livet. Ja, jag har inte något att lägga trätt. Alltså, god att alla och så lätt det bara lite kärlek. Ja, jag har inte bara på. Gå god. Tack för kvällte ikväll. Tack för att du är en god så vi kom tillbe samman gå god att om så kräver det från landet gå god så kommer samman och tillbe till namn och så bakgrund eller kvar för supplägare vi tror att vi går god så kan alla komma samman till tving gå god vi kommer samman tillbe till gå god törsta fyra så måste du är gå god och om så omstör gå god så är du kan alltid tracka in gå god och du är alltid det bara ganska vitt som inte ordentligt hitch på det gå god och ta bibel om gå till min bön att vi må vänta och komma in och jag är nästa gå god vänta och komma in bibel som gå god att om det är någon som inte inne gå god som ivast och som hur ska det komma fram i kväll gå god om ivast om man hur känner det gå god att han må konfrontera sig självan till i kväll gå god att han troblägen eller att han spurningen var svärare i kväll gå god och han får ut i kväll att han är tillvisar gå god ta be om till namn amen ja det kväll till livet men ja vi ber morgon morgon kan toucha ta i morgon med er ta vid tacka breinen och vinnen och minnas som Jesus Church och Golgata till kan toucha här men allt samman så alltid förresten nämna till att vi det blir bara något till Ebenezer till att kan toucha morgonmöte och till Leo cirka 12 och klockan 12 ta ni under en sån söndagsskola för vuxen kallar vi det att flera hem som spelar här och såna man kan säga vuxna folk är under här vid Sinja och Sanchez som sin gerbait och vi tar så en boskap och till cirka till klockan 12 och så är det räcker man att ta och så ska tjuna så att det så är att det lyckas en stort andakt så det är mycket gott att se flera det kommer till det är så gott nog pass av städerna så det nästa möte av städerna är morgon klockan 18 det är här efter och tar det evangeliskt möte men vid unga 24 så kallar det ungdomsmöte men det är nog inte ungdomsmöte som ung så det går bara möta upp ja kvälligt livet jag vet inte vad just det slide ja Silvia Mellengård blir in i kväll och det är Kjell och Nutja Höjvik vi hoppas det klarar för en del i kväll men efter det som går fram i kväll jag har alltid talat så först att de inte liksom lätta till bara för förbi och för att lägga det in till att liv som Jesus är på möte till att leva alla djävulen som man är så jag har ända bara tack för kvällen